Då löser jag den här ekvationen och då ser jag att båda de här termerna innehåller ett x. Så Jag faktoriserar ut ett x. Så Då får jag x. parentes, Då blir det en tredjedel kvar där. Minus x. Sådär, och Det här är lika med noll. Och då ser jag att min första rot det är ju noll. Det är ju när x är noll här. Eller så har jag en tredjedel minus x. Då måste x vara en tredjedel. För en tredjedel minus en tredjedel det blir ju noll. Så min andra rot är då en tredjedel. Sådär.